i luften när avsnitt 145 av Toto-svenskan är live. Det är ett jäkla avsnitt vi har framför oss. Vi ska framförallt snacka ner helgens kvartsfinaler. Kanske snacka upp lite grann kvällens match på Telefonarena. Så är det. Och det är ju största anledningen till det är att det är ett litet gästspel. Finbesök i studion av pappi Thomas Wilbacher. Ja, jag tyckte att det var dags. Efter, vad sa du? Hur många avsnitt? 145. 145 avsnitt så får jag göra debut i Toto-svenskan på riktigt. På riktigt. Du har 10 gästspel. Ja, framförallt så rör jag ju mycket. Jag rör mig mycket i kulisserna i Toto-svenskan. Mm. Jag är med i surret, jag är med i WhatsApp-grupper. Jag är här på kontoret när ni kommer in. Kramas. Och sen så får jag lämna så fort studion kommer igång. Svanemar har varit tydlig. Du går inte in i studion. Men nu är ju han i Neapel. Exakt. Han har ingen jävla aning om vad som händer. Då tryckte jag in mig själv här. Det är kul. Så är det. Min relation till dig är att du ibland kommer att spela upp hot från Kalmar supportrar till mig och sen går in. Det kan hända, till exempel. Eller så bjuder jag på en brakmiddag för hela Toto-svenska gänget. Nej, men det är kul att få vara här. Ja, men det är kul att ha det här, Thomas. Ja, det är faktiskt på riktigt. Kalle, hur är läget med dig? Ja, det är fan... helt okej. Eller jag vet inte. Jag känner att jag har en analkande halsfluss på gång. Det brukar jag få så här års. Så det blir spännande att se. Hur kan en halsfluss vara analkande? Antingen har man halsfluss eller så har man inte halsfluss. Jag känner att det börjar växa något. Den ligger och lurar runt hörnet. Det ligger något och gror där. Men det är lugnt, Kalle. Du är inte så viktig på det här kontoret ändå. Så att du kan gärna bli sjuk. Jag är inte här så jävla mycket. Men det är tur att du lever sunt i alla fall. Ja, äter vitaminer och inte uppe hela natten och dräller och sånt där. Så det är bra. Ingen praktikant August på plats. Nej, det var ju derby ikväll. Han är bajare. Så att, han är bajare alltså. Ja. Det berättade du först nu. Ja, för mig. Jag vågar inte säga något till dig. Nej. Klockan är ju 2, visserligen. Och det är måndag. Men, total utskjutning på dem. Men man la ju märke till att Kalle för första gången brydde sig om fotboll och började twittra för att Lillbagan gjorde mål på sin straff. Och det noterade Kalle. Så jävla fint. Noterade du också hans firande? Det var ett bra firande mot sina supportrar. Och så här, kom igen nu, de låg under när han gjorde mål. Men jag tror att han kommer vara en fanbärare för hela jävla serien egentligen på något sätt. Och framförallt fantasylag, va? Ja, kaptenen. Det fina var att hur gammal, han är 18 bast, va? Ja, alltså lugn som en fil. Alltså exakt lika lugn som man är i samtal. Det vill säga att man är så här, fan, är du vaken? Så såg det nästan ut. Jag har börjat sno hans formulering. När min sambo frågade vad jag ville ha för musik i bilen, då svarade jag rap eller lite gamla klassiker. Avicii. Som ni hör, Marcus Tapper på plats också. Ja. Vi ska gå in på din lördag som du spenderade nere i Göteborg. Men först och främst vill jag ge dig lite cred och kärlek både till dig och Josip Ladan som var nere förra veckan veckan och träffade Hasse Larsson. Ja. Berätta. Ja, fan, vilken härlig. Man, jag har ju börjat hålla lite på Mjällby bara att träffa honom. Men jag tror att det kommer vara så med alla man träffar också. För jag har också börjat hålla lite på Varberg på grund av Jocke Persson. Ju. Har du lätt att bli kär, Marcus? Ja, och jag blev väldigt, väldigt kär i den här äldre mannen från Sölvesborg. Men han var ju underbar och mysig och... Man, det pratade vi lite om i fredags ju, men man har ju en tro på att Mjällby, alltså de är så jävla stabila. Alltså. Nu gick de i ett semi också och man såg ju direkt att så här, just det, de är så himla bra på att vara Mjällby. Alltså Kalmar är ju inte riktigt så bra på att vara Kalmar än under Jensen, men Mjällby var ju svinbra på att vara Mjällby. Och ja, men lyssna på den intervjun och lyssna på hur Hasse har typ byggt hela Mjällby i princip. Kred så här, utifrån då som neutral som lyssnar och tittar på er. Kred till söndagsintervjun. Kul grepp och jag ser fram emot att följa framöver. Mm. Har ni redan lagt ut någon slags schema vilka ni kommer träffa? Eller kan ni bjuda på någon liten nugget framåt? Vi ska ju ner och göra nästa avsnitt, avsnitt 3 på fredag. Mm. Ska vi hinta? Ska vi säga? Vad känner du? Säg. Alltså jag vet inte, det blir ju... om vi kan tisa så här då. Allsvenskans bästa spelares första poddintervju i karriären. Det räcker att vi säger så. Okej. Okay. Mm. Ja, vi hade Lillbagen förra veckan. Och vi vet ju att Tapper i partis när han säger så också. Just det kanske är en ledtråd nummer 2. Jag gissar att chatten har löst det redan. Får jag bara undra då? Du, så varje söndag nu framåt så kommer en djupare intervju med en person från Allsvenskan. Det är planen. Planen och ambitionen är så. Sen får så här, saker kan ju hända. Men just nu ligger ju schemat för att vi ska leverera en djupsittning varje söndag.
Ja, plus på det då, i och med att jag har gjort Toto Balotto i 6,5 år, så gjorde vi en systerpodd till det som heter Totski Balotski, som var inför mästerskap, där vi gick igenom så här guidemässigt då, väldigt mallat, en halvtimme, 40 minuter, så man fick lite koll på vem är tränaren, det vet man ju, allsvenskan vet ju alla om, men MVP, stjärnskottet och sånt där, så man kan lyssna på istället för läsa en guide från Aftonbladet eller Expressen. Det har jag nu liksom tryckt in på er, bara, det känner ni ju till, så det kommer i 16 avsnitt, ett per lag. Innan som börjar, allsvenska premiären. Innan allsvenska premiären som börjar på onsdag. Yep. Så det är bara att jobba, gubbar. Ja, ni ja, hör. Det är ett arbete bakom det där. Ja, vi växlar upp. Vi växlar upp sannoligen. Cupderby ikväll som sagt. Och när vi ändå är inne på det så vill jag passa på att pusha för C-more som är med och sponsrar Toto-svenskan. Som ni vet, Svenska Cupen ser man på C-more finalen 18 maj. Dagen efter min födelsedag. Bara en sån sak. Men också Allsvenskan från Discovery Plus ser man på C-more. Och som om det inte vore nog så har vi också världens bästa klubblagsfotboll i form av Champions League, Serie A och La Liga. Det är ingen tråkig tid om man sitter på ett Premium Plus-abonnemang på C-more just nu med Svenska Cupen. Och det är mycket för pengarna. Ja, det är jävligt mycket för pengarna. Och dessutom så är det ju avgörande åttondelsfinaler imorgon och på onsdag i Champions League. Så att det, ni missar ju också det viktigaste kanske. Oj, Vita Hästen spelar ju slutspel för att gå upp till SHL här. Just mot det. Västerås. Det kan man också se på C-more. Är de inom samma? AIK Hockey inledde Fredrik, vad ska du pusha nu då? Nej, jag vet inte. Nu måste du pusha Love Island UK börjar Robinson. Robinson på söndag. Anders Lundin är tillbaka i rutan. Otroligt. Det finns hur mycket som helst att se. Det är som ni hör. Vi ska också lite grann, vi ska avsluta med det också, men Fantasy Allsvenskan öppnar idag. 15:15 öppnar butiken upp. Då kan man börja registrera sina lag. Vi på Itotsvenska kommer ju dra igång en egen liga där det kommer vara massa priser i potten och allt det här. Du är ju åtminstone självutnämnd expert i den här studion vad gäller fantasy. Ja, topp 700 två år i rad nu och lär ju springa hem studiokampen ganska lätt här. Säkerhet, han kommer in här med pondus och självförtroende. Ja, men jag är en sån som jag hade Oliver Berg i mitt fantasylag innan någon annan visste att han fanns i svensk fotboll. Alltså en sån typ av manager jag. Kan du droppa något sånt namn redan nu? Någon du kollar på. Snabbt, alltså. Ta inte mitt. Jag ska säga det givnaste namnet i hela allsvenskan i år är ju Halite. Men det tror jag alla vet redan. För att AIK håller mycket nollor och han är ju, spelar ju som någon slags trekvartista och back samtidigt i det laget. Kommer mycket bonuspoäng. Ja, så han mycket är ju bonuspoäng. Given. Och det är givna att undvika sitt eget lag, för där har man för mycket hjärta. Nu måste man ju med Sigurdsson, annars är man ju liksom efterbliven. Men alltså, ha aldrig med spelare från era egna lag, förutom Halite i ditt fall. Sigurdsson i mitt fall. Någon kan man ha med. Ja, men en kanske då. Men jag ser ju så här AIK-are som går ut med liksom Faraj och Gudetti på topp. Och så det där blir ju inget bra. Jag gör ju så. Ja, men du är ju också en idiot. Jag satt ju liksom, stora delar av 2020 satt jag med Sakko Ylätupa, Bilal Hussein. Alltså, Bilal, han gör ju mycket Det gjorde också att jag gav upp i omgång 7 ungefär. Ja. Jag gick ju i fällan förra året. Det var ju en lärdom. Jag fick ju jobba hela säsongen för att jobba tillbaka upp i toppen eftersom jag satt med Daniel Eid i början av säsongen. Så jag ska aldrig igen. Alltså. I mitt Facebook-flöde, ja, jag har Facebook, så dök upp en gammal intervju jag gjorde för Studio AIK när jag fortfarande gjorde den med Sakko Ylätupa, hade precis kommit. Kände så jävla pikt att plocka in honom från Ajax och vilka spelare. Och så pratade vi mycket om hans touch. Och då sprudlade han. Han såg glad ut. Han hade långt hår. Och, ja, men precis ut från Ajax Akademi. Alltså jag trodde... Ja, men, det är ändå någonting. Solbränd, det var sommar, det var härligt. Sådär. Och sen så satt man med facit i hand och kollade på den intervjun. Blev nästan lite peppad av att se honom. Vilken jävla spelare! Just det, jag vet att han inte var så jävla bra. Nu fick han inte hoppa in när Kalmar åkte mot Mjällby. Hörrni, vi ska ringa vårt första samtal ner till Hisingen och Robin Karlander. Ledsen tapper, men vi ska prata om Häcken mot IFK Norrköping. Men vi börjar ta lite Häcken-perspektiv på det första testet. Helt klart. Just precis det du säger här, att liksom det har stegrats hela vägen. Först så börjar man med Gisöda och det var ganska bekvämt. Och sen, ja, men nu kommer det då ett allsvenskt lag, HBK, och så var det nästan lika säkert där. Och så gör vi ytterligare en bra prestation mot Peking. Det känns riktigt bra helt enkelt. Det jag slogs av när jag satt och kollade den här matchen var att jag tycker att de flesta andra lag i serien egentligen, det är väl så här,
Henrik Rydströms Kalmar FF emot typ, men att de flesta lagen i någon mån ändå anpassar sig en hel del till motståndet, att man antingen har bara lite mer balans eller så blir man lite mer framskjutna eller alltså så. Men det jag kände när jag satt och såg er mot Peking var att det spelar ingen roll att om det är Trollhättan eller IFK Norrköping som står på andra sidan. Ni går ut och spelar exakt likadant. Ja, det stämmer nog verkligen. Jag tror att det är en uttalad strategi. Och på det spåret så tycker jag att det är, liksom, det är lite noterbart att ett lag av Pekings dignitet kommer till oss och uppträder så som de gjorde. Man ville sakta ner på tempot och försöka få taktiska pauser. Och det på något sätt tycker jag det är någon form av erkännande ändå, tycker jag. Mm, nu ligger vi ju också i fas med Trollhättan ungefär. Så att... det är i och för sig en poäng. Men hörru, det var ingen Mikkel Rygaard från start. Istället Romeo som vi fick se en del förra året, men som i någon mån ändå konkurrerades ut. Jag vill minnas att det var Erik Friberg, tror jag, i något forum som pratade att Romeo är nog fan den som kommer bli bäst på det där mittfältet. Vad säger du om hans insats? Han är ju jäkligt, jäkligt duktig. Men samtidigt så tycker jag ändå att man ser att det blir ju en dimension till. Rygaard är ju lite... Han har lite fler vapen offensivt än vad Amanda har. Även om Romeo var riktigt, riktigt jäkla duktig igår. Eller i lördags. Jag tänker att den andra talangen som för få pratar om nu nästan, men nu kanske man börjar lite för den här matchen då, är ju Sonko, som har väl 3+3 i cupen än så länge. Och... vilken spelare. Ja, men hade han spelat i Hammarby och varit Majed, så är det ju det enda man pratar om. Men 3+3 från en, han är fått 0-5. Mm. Alltså vilken jävla spelare, och de bara fortsätter komma där. Det enda lilla minuset som man tar med sig från hans prestation, det är ju målgesten när han härmar Rashford och kör liksom den här. Det gjorde han, ja. Ja. Det... Han är ung, grabben. Ah, exakt. Ja, det är väl det då. Men det är ändå, det noteras och det fetmarkeras negativt. Om vi släpper det då, vad säger du om Sonkos insats? Ja, men jag, förut så har han ju spelat på vänsterkanten, och nu kom han ju in på högerkanten istället och var ju i princip exakt lika jäkla bra. Det tycker jag var jäkligt kul att se. Så att vi har ett vapen på för honom. Ja, han kan spela på båda sidorna helt enkelt. Riktigt bra. Jag tycker han får ju involveras där på något sätt, men jag känner nästan att Häckens anfallsspel eller spel överlag, att det kanske inte behöver få så jävla tungt tapp mer för ändå. För att jag nu, tror inte heller det. Det går så jävla snabbt med alla. Han gör ju, vadå, 24 mål eller någonting. Så, och det, och det kommer ju inte Benit Traoré göra. Nej, alltså, han kommer inte göra så många mål. Det kommer ju spridas ut mer, tror jag. Ja. Men spelmässigt tycker jag också att så här... Alltså jag tror att ni kommer vara lika bra, om inte bättre. Nu har ju alla fart. Alltså det är sån jävla fart i det där anfallet. Håller du med om att man kanske känner så här, det kanske blir något annat, men det kan bli riktigt bra utan Jeremieff också? Absolut. Jag tycker ändå kanske att vi har lite sömsmån. Vi kan bli ännu lite bättre. Att Benny är bra, men han är ännu inte riktigt i form, och jag tror att vi skulle kunna bli ytterligare en dimension vassare i boxen faktiskt. Ja, exakt. Alltså, han är inte den spelaren än. Men håller du med om att ni ändå på något sätt, han erbjuder någonting annat än vad Jeremieff gjorde? Helt klart, och precis som ni var inne på, liksom, hans pressspel är ju ett par klasser bättre än Jerez, helt klart. Vad säger du? Du var inne och touchade lite på det. Jag tänker att du ska få strö lite mer salt i Marcus Tappers sår. Vad känner du kring IFK Norrköping? För att där, jag var väl en av dem som kanske kände att visst, jätteimponerande att slå Göteborg borta med 4-0, men att man ska nog kanske inte dra för stora växlar den insatsen mot ett för dagen uselt blåvitt. Vad tänker du kring det Peking du fick se? Det var väl ändå tydligt att vi var väl en klass bättre, i alla fall igår. Lördags. Jag tycker ändå att på något sätt så var det var helt klart det bästa laget vi har mött hittills i cupen. Vi har ju sett Sadiq har ju varit fantastiskt bra på sin kant.
nu förvisso så var det ju, han låg ju bakom 1-0 målet med straffen och sådär, men jag tycker Kalli såg, han är den enda som mätt honom en match hittills, och ja, som sagt, jag tyckte han gjorde det rätt bra ändå. Nu till slut blev det Djurgården som avancerade och som ni tar emot på Bravida nästa helg. Det var väl en av två matcher tror jag ni torskade i fjol, Djurgården hemma. Vad tänker du? För det är ändå två, alltså både ni och, men kanske framförallt Djurgården är ändå två lag jag ser som ganska lika. Det har inte tappat så mycket spelare, samma tränare, kontinuitet, allt det här, och kanske de två lag som ser starkast ut inför Allsvenskan. Vad tänker du inför den matchen? Hur bra eller dåligt passar Djurgården er? Ja, men de för ni vann ju på bortaplan ska ju sägas. Ja, eller hur? Precis. Ja, men de passar väl de flesta lag dåligt. Det är ett bra lag helt enkelt. Men här jävla vilken sjukt cool semifinal. Det är väl i alla fall två av de absolut bästa lagen just nu i Sverige. Så att, och så en vinna eller försvinna match, det är sinnessjukt coolt. Ja, man får käka mycket kolhydrater och blodtrycksmedicin. Ja, men det är ju en riktig mardrömslottning för oss, helt ärligt. Jag tycker att Häcken var väl en av få lag som faktiskt kunde neutralisera oss på Tele2 Arena och inte alls liksom tillåta oss spela vårat spel. Och den matchen ni gjorde förra året, där visade ni inte för att liksom ni vann över Djurgården, men någonstans den matchen på Tele2 Arena gjorde det att ni vart välförtjänta vinnare av SM-guldet förra året, tycker jag. Och det ska bli jävligt intressant att se, för det är lite som August inne på också. Jag tycker att Häcken och Djurgården är, ja, de var ett av två förra året, och de är också två lag som inte har tappat utan snarare förstärkt sina trupper. Så att det ska bli en otroligt spännande semifinal, och svårt att säga om resultatet faktiskt. Jag har faktiskt ingen aning om hur den här matchen kommer sluta. Den kan gå åt båda håll, men mycket pekar väl mot en liknande match mot som vi spelade mot Malmö. Det säkert blir någon typ av förlängning och straffar, för det är två lag som också vill vinna den här matchen. Precis. Mm. Det känns som att, sorry, förlåt. Nej, jag tänkte bara säga, jag tycker en viktig del här, det är tidigt på säsongen. Jag tycker man pratar om det kanske lite för lite i Allsvenskan. Men att Djurgården gör den här prestationen mot Malmö, spelar 120 minuter, är kalla i straffavgörandet. Det är jätteimponerande för mig. Man har varit i posten precis att spela, och Djurgården, inget allsvensk lag, är vana att vara ute i Europa på det sättet. Sen gör man om ganska mycket i trupperna, tar in kanske spelare som inte har varit i den här situationen tidigare. Så att varje år borde det bli lite tuffare att spela var tredje dag. Möter dessutom ett lag som är i säsong när man spelar mot Poznan. Men nu ska man alltså möta dem igen om tre dagar efter, eller fyra dagar efter, en 120 minuter mot Malmö. Och sen ska man möta Häcken. Och Häckenmatchen blir då sista i ett maraton av matcher. Skulle förvåna mig väldigt mycket om Djurgården har energi att kunna spela sina nyckelspelare i alla de här, vilket man behöver göra, som är fräscha nog att möta ett Häcken som kan ladda upp till den här matchen på perfekt sätt. Men det tycker jag nästan var lite avgörande igår, om vi liksom, vi ska inte gå in i Malmö-matchen ännu, men Malmö såg ju helt slutkörda ut efter, vad var det, 70 minuter. Och jag vet inte om det är Djurgårdens fördel att vi är inne i något typ av matchtempo. Vi har Poznan, vi har Svenska Kuppen. För att det Malmö jag såg igår, de var ju helt slutkörda. Ja, men det tror jag var positivt i den här matchen, ja, att ni hade spelat, fått upp andan lite och kommit kanske lite längre i er säsongsuppladdning än vad Malmö har gjort. Men jag tror att det kanske kan få betala sig lite. Fakturan kommer mot Häcken. Ja, verkligen. Då har vi ju fan fyra matcher på, vad blir det, 9-10 dagar. Så det är klart det kommer vara mycket tunga ben. Häcken är fan dubbelt så bra som Poznan också. Ja, alltså typ alltså. Och Malmö var fyra gånger bättre. Vi hoppas ju på 2-0 och förlängning nu på torsdag. Ja, exakt. Ja, och så torsken då i förlängning givetvis. Annars kommer jag sin jävla fart. När den visslan till förlängningen går, då är det jag som går in och spelar Häcken i kuppen alltså. Ja, alltså jag det är inte helt dumt med matchtempo på säsongen. Robin, jag börjar ju på riktigt känna, jag har inte satt mitt allsvenska säsongstips än, med tanke på att det fortfarande kan värvas och så vidare, men jag har väl någonstans flyttat upp er från en tredje plats till, ja, alltså det börjar nosa första plats kan jag säga. Ja, nej, men det är ju bara att erkänna. Vi har väl
jag har aldrig haft den här känslan innan inför en säsong. Vi ser ju, ja, men vi ser bättre ut än vad jag har gjort något år tidigare, så det är ingen underdrift, helt klart. Känner du att det passar Häcken bättre att gå in lite som underdogs? Det är också sjukt att prata om er som underdogs när ni ändå har en så pass bibehållen trupp. Men kollar man oddsen, det är ju liksom 2,8 på Malmö, det är 5,0 på Djurgården. Häcken är inte ens där uppe. Tycker att det passar er bra att ändå komma in som någon typ av underdog med den kvaliteten ni har i truppen? Eller tror du att det passat bättre att ändå ha de förväntningarna på sig? För det kan jag gissa att ni har internt i truppen att här, fan, ni går inte in för den här säsongen och avsluta topp 4, utan ni ska försvara ert guld. Men kollar man media så är det ingen som nästan nämner er som vinnare av Allsvenskan 2023. Nej, men jag tror att det är ju ganska vanligt. Så att, jag tror att det passar oss ganska, ganska bra, helt klart. Sen precis som du säger, jag tror att förväntningarna i truppen och liksom mentaliteten i laget och föreningen är förväntningen höga, helt enkelt. Sen är det vårt sommarfönster kommer ju bli extremt avgörande. För det kommer ju hända grejer i sommar. Nu har man lyckats hålla i folk här i vinterfönstret, men det kommer ju hända grejer i sommar. Jag kan ju säga att jag håller ju på och hjälper Samuel till Fiorentina. viss kontakt via mina goda kontakter nere i Italien med Vincenzo Italiano. Så att du ska nog inte hoppas på för mycket med vad det gäller Samuel. Men jag ska säga också att den sista spelaren Thomas skulle hjälpa spela för fan i Ungern nu. Det är sant. Det är sant. Det var om Cagliari där ett tag. Ja. Ja, det var lite surr om Cagliari, absolut, när det gäller Jonathan Levi. Men det blev Ungern. Ja, men då vet vi att Simon hamnar i Ungern då. Ja, Ferencvaros. Grattis Simon. Hör du Robin, tack för att vi fick ringa. Tack själv. Vi hörs då. Vi gör det. Tja, tja. Ja, nej, men det blir på riktigt en spännande sommar. Mm. Hur de, både bröderna Gustafsson och... Samuel Gustafsson spelar ju inte säsongen ut i Häcken, det tror jag. Nej, verkligen. Samtidigt som så vi vet ändå om hans Häckenhjärta, det är ett Champions League-kval de ska spela. Men jag tror framförallt så här, gör han en bra vår i Häcken, samtidigt som Janne Andersson ger han någon slags chans. Vi ska möta Azerbaijan och Belgien. Säg att vi har 2-0 mot Azerbaijan i 60:e. Då tror jag definitivt att han kommer spela Samuel Gustafsson. Mm. Jag vet inte hur högt upp han har hamnat på liksom, i Jannes mittfältshierarki. Men jag tror jävligt högt. För de orden, när Janna pratar bra om en spelare i efterhand, då har man ofta fått se det i speltid lite senare. Och konkurrensen där är inte heller slående. Nej, men det är ju Koffe alltså, typ. Så, ja, det är som man går upp med. Ja, typ. Om inte Kajus ska spela istället för Albin. Albin tillbaka nu dock. Men jag menar, börjar han göra landskamper? Redan varit ute och snurrat i Italien. Gjort det bra, så han är ju såklart många klubbar som har honom på sin radar. Också själv varit öppen med att han ville utomlands igen ju. Ja, alltså, ja. Han är för ung, han är för bra för att vara så här ung och bli kvar i Allsvenskan. Jag menar, den senaste allsvenska profeten att vara för bra för Allsvenskan som blev kvar, det var Anders Svensson. Men jag tror att ingen kommer göra det i dagens snabbt snurrande fotbollsvärld. Nej, det är som ett annat cash att hämta. Liksom. Ja, nej, men sorry. Det är lite viktigt. Tappare ska vi rikta oss lite mer mot IFK Norrköping. Jag tänker att innan vi synar det sportsliga så ska vi prata om de ändå väldigt fina och varma bilder som utspelade sig efter matchen, som hade att göra med Kristoffer Cassenis inhopp. Mm. Att han fick beträda en fotbollsplan igen typ exakt ett år efter cancerbeskedet. Jag fick gåshud hemma i soffan. Kan du liksom försöka sätta ord på hur det var på plats? Ja, man kan säga att det kom ju redan på bussen ner när beskedet kom att han var med i matchtruppen. Då blev det ju en hel del tårar på bussen. Och, ja, men det var så sent alltså. Ja, vi har ju börjat släppa truppen liksom samma dag. NHL-studien. Snart har ni underkropp och överkropp också. Vänta bara, exakt. Det kommer. Men man ska säga att det är ett år sedan som du säger, och det har man nästan glömt lite att det var en så stor del av förra våren. Att det som hände var ju att han segnade ihop på gymmet på en träning. Det upptäcktes att han hade en elakartad hjärntumör och sen försvann det liksom, och det var väldigt mycket hysch om det för att han ville inte prata om det och klubben och media i Sverige respekterade det liksom. Och sen har man ju nästan, man har liksom glömt hur tuff den våren var. Man såg det på vår trupp också. Jag kommer ihåg, vi spelade match mot, jag tror det var AIK borta två dagar eller dagen efter typ det hade hänt, och det syntes ju att truppen mådde ju liksom skit såklart liksom.
Och sen nu när han kom tillbaka och alltså när han hoppar in, det är så jävla mycket känslor. Och sen när alla står kvar och sjunger och han kommer fram och han gråter och alla på läktaren gråter. Och jag tycker den här, det lades ut någon bild där han kramar en av supporterna samtidigt som alla andra står runt. Så det är en av årets idrottsbilder verkligen liksom. Så det var ju fruktansvärt starkt. Och ja, men så det är också, alltså, han kom in som att det inte har hänt. Han kom in och är svinbra och snurrfintar och två fotar sig förbi folk. Och man bara så här, han är ju en megaaktion. Ja, men när han skjuter precis i burgaven. Nej, men den är ju från Hammarby 2021, Thomas. Ja, men var det jag kollade bara? Hammarby 2021, så att jag var youtuber, gamla... Kasseri highlights. Gamla, nej, han har ju en central till banan. Ja. Ja. Exakt, det är det jag pratar om. Ja, men den är han snurrfint där och två fotar sig förbi där. Men det är ju verkligen bara det här. Han kommer in som att inget har hänt. Men liksom, det blir ju en sån här, det är klyschigt att säga, men det blir ju att man påminns om det här, att liksom, alla är jättelyckliga efter matchen fast vi förlorat med 3-0, för att det är något annat som blev det viktiga liksom. Det överskuggar ju egentligen på många sätt hela matchen sådär. Och alltså, tar man dagen som det kommer, finns det något besked om liksom, hur det kommer se ut framåt? Ja, men Glenn pratade ju om det efter matchen i en intervju och sa att så här, vi får ju också ta det för vad det är, att han är i en process att komma tillbaka sådär. Han kan spela 10-15 minuter nu. Han är ju fullt i träning och har varit några veckor, någon månad sådär. Så att, alltså, nu är ju inte det viktiga i sammanhanget, men han kommer ju säkert ganska snart kunna spela, och det är ju ett jävla tillskott till oss. Han är ju jättebra, men det viktiga är väl att han är på en plan och spelar fotboll ett år senare och är friskförklarad. Det är ju det som är grejen här liksom. Ja, vad har vi för liksom andra exempel? För att det finns ju i nutid flera... Sebastian Allaire i Dortmund. Exakt. Som drabbades av cancer, som nu är tillbaka ganska nyligen också. Acerbi. Men alltså, cancer är inte en sjukdom. Det är väl liksom, är det flera tusen sjukdomar. Och det är olika. Här var det, som du sa, en elakartad hjärntumör. Jag tror att det var ganska tur att den upptäcktes också. Att det var okay. Så här, för han segnade ihop på gymmet som jag förstått det, och slog typ i huvudet, och därför skannar man och råkade typ upptäcka det. Alltså att okay. Det var ganska mycket flyt liksom. För vad det gäller både Allaire och Acerbi som då var i Lazio, så var det ju testikelcancer och ganska liksom så här, goda chanser att man ska kunna både spela fotboll i, eller först och främst överleva, men sen också kunna spela fotboll igen, och båda har ju faktiskt lyckats med det. Här var ju mycket snacket att han troligtvis inte skulle kunna göra det. Det är kanske det som tillför ännu mer i, jag vet inte, i hur rörd man blir av att se honom liksom. Det var verkligen starkt. Här handlar det väl framförallt om överlevnad. Har laget pratat någonting liksom, hur det påverkade dem förra säsongen? För liksom, det är ju oundvikligt att det liksom påverkar en. Du blir av med en kollega och vän liksom, och väldigt ovisst. Ja, men det slog ju väldigt hårt på laget såklart. Sen ska man säga att väldigt stora delar av laget nu är ju utbytt sen dess, som det är i många allsvenska lag sådär. Så att, men jag tror att alla förstår liksom vidden och tyngden av det här, och det ser man ju när Glenn pratar om det också, som inte var på plats när det hände liksom, att han har ju svårt att liksom hålla tillbaka tårar i den intervjun också, känns det ju som, och bara står och pratar om vilken inspiration Kristoffer är och sådär. Så att det är klart det påverkade jättemycket förra våren. Och det kan ju också bli en jävla positiv injektion i humör och mående i en trupp nu liksom, att han är tillbaka. Det ska man ju inte underskatta heller liksom. Det syns ju på de andra spelarna, Oskar Jansson och Totte Nyman och sådär. Det syns att de är inte oberörda av att Kristoffer är tillbaka. Men, liksom. Nej, det känns ju som att så, när man såg de bilderna, det är klart att Peking är besvikna över att de torskar, dessutom stort, och gör faktiskt en rätt dålig insats. Men känslan jag fick var ändå sådär att också dels för att säga, okej, vad är rimligt att ha som krav på ett Norrköping? Ni tar det till kvartsfinal. Du pratade om det förra veckan, att så här, vi är klara för kvartsfinalkuppen. Det är bra gjort av oss. Vi är 7-8 någonstans i Sverige. Det är det du har pratat om länge. Och att då dessutom ändå få den här injektionen med Kassén i beskedet. Han går in, gör det dessutom rätt bra. Ni får stå och sjunga efter matchen trots 3-0. Det känns ändå som att så här, allt som allt blir det här ett jävligt bra kuppspel på något halvmärkligt sätt. Liksom. Det var ju det som var så konstig känslan när man var i bussen hem. Att det firades ju och jublades och sjöngs så där. Så var man så att man ibland var så, fan, vi förlorar med 3-0. Skit i det nu liksom. Ja. Och sen så, jag ska säga att jag håller inte riktigt med om att det var en så dålig insats för vad det vi är nu. Alltså jag tycker när vi slog Göteborg kunde man prata om att det var ju mycket Göteborg som så dåligt ut. Här tycker jag att man ganska mycket kan prata om att det är Häcken som ser bra ut också. De är uppenbart ett par steg framför oss. Och alltså jag tycker ändå 1-0 resultatet är ju ganska långt in i matchen. Sen kommer de två målen där vi ska flytta fram i slutet. Vi håller det ganska bra för att möta ett så bra lag som Häcken.
Däremot blir det väldigt tydligt i den här matchen att vi har vissa nyckelspelare som inte kan vara borta. Alltså Anton Eriksson är borta nu, då går våran uppspelsfas för jävla långsamt. Jag tycker Soman Kambo och Lund är okej att ha det bredvid, men vi behöver verkligen Anton Eriksson i försvaret. Och Totte Nyman, det var ingen skada eller så, utan han var ju sjuk under förra veckan. Så att, ah, okay, för det tänkte jag fråga om vad grejen var där. För där kände jag när älvorna kom, ja, blev jag så där. Då gav man ju upp. Ja, men då blev jag så här, jaha, ska det vara ett sånt år igen där Totte är in och ut och det spelas 30 här, 20 där, borta tre matcher, kommer tillbaka, gör fyra mål på två och man känner att nu kommer Totte och Peking här, ja, och så är det borta 60. Men det här var alltså bara en sjukdom. Ja, och han ska ju vara helt skademässigt, helt för typ första säsongen någonsin. Men det syns ju, där är ju inget till om Gudjonsen, han är ung och allt det där, men om Totte inte spelar och han spelar istället, då försvinner så himla mycket av, dels pressspelet funkar inte, dels anfallsspelet blir jättelidande för Sigurdsson, och Viktor Lind behöver ju Totte att spela, men det syns jättetydligt. Och när vi nu ska ligga lågt och gå på omställningar, vi lyckas ju inte få till knappt en enda omställning, eller framförallt inte bita fast en enda omställning med Gudjonsen istället för Totte Nyman. Så att det negativa beskedet av den här matchen är ju snarare att vi är lite, det är fortfarande bredden lite sådär, vi är alldeles för beroende av ett par spelare. Spelar alla dem så kommer det vara mycket bättre än förra säsongen, men då bygger det också på att de spelar. Men jag tycker att det finns mer styrkebesked än liksom en 3-0-förlust säger egentligen. Mm. Typ. Sen så, som jag sa också, att fan vad bra Häcken är. Alltså, ja, nej, men de är långt mycket bättre än oss. Absolut, absolut. Man gillar ju också när vi pratar med Häcken-supporten här, att det är alltid ödmjukt. Det finns aldrig någon hybris i Häcken. De har precis slagit Norrköping 3-0, gått till kvarten, vunnit SM-guld nyligen. Så vad tror du om säsongen? Så här, det är väl bra. Så här, det känns bra. Att behålla truppen. Jag frågar Malmö, Djurgården, AIK någonting. Kanske framförallt AIK efter ett SM-guldår och vunnit en kvartsfinal i kuppen med 3-0. Ja, då är det, men, Champions League. Exakt. Det där ska vi bara beta av. Det är Champions League i sommar. Ja, Häcken pratar inte ens om Champions League. Nej. De har inte ens nämnt det en enda gång. De kommer att spela Champions League. De tappar en del spelare i sommar. Vi får se hur det blir då. Får behålla Per Mattias. De kommer ta upp den när vi ringer och frågar om det. Just det, Champions League. Ni kom till gruppspel där. Det enda som kan stoppa dem från att vinna kuppen, det är Lillbagen. Ja, det är faktiskt Lillbagen. Satt igår. Nej, det var inte en person. Ska vi prata? Alltså, vi var 150. Vi medrade om det. Vi medrade om det mot Blåvitt tappar. Ska vi ta bortaföljet en vända till? 150 i mars i Göteborg är väl inte jättedåligt. Det var helt okej. Okay. Men ja, 147 på tapper på läktaren. Ja, där har vi faktiskt en otrolig bild. Den blev ju lite viral. Jag vet inte vad det var för lagsupport. Någon som la ut att det var t-shirt på vintern och sådär. Ja, men det var ju vad var det för liksom? Det var någon av de här tv-supporterna från Göteborg. Det kan ha varit Jocke eller vem som helst. men som liksom, de har aldrig gått på match och förstår att man står i t-shirt ibland. Så funkar ju. Hade du bara Iber ibland? Hade du bara Iber i posten? Ja, absolut. Hade inte så du bröt också din vita månad. Ja, var det värt det? Vi gick ju till kvartsfinal. Vad ska jag göra? Världens svagaste fasta. Jag var ju för fan nykter i fan vad du har tackat nej till grejer här i veckor. Ja. Och sen kom en kvartsfinal mot Häcken borta. Jag erbjudit så många AVs på SHL. Och då ryker fastan direkt. Jag fick ju fram det, för när jag sa att jag skulle vara nykter i månad, så fick jag, hörde Freddy av sig. Skrev irriterad. Dels var han väldigt, väldigt, alltså, väldigt, väldigt irriterad. Och så skrev han också, ska se här. Det här är ju svagt att jag inte vet vart du skrivit det. Nej, det är vilket segment. Jag ser så länge, så kan jag ju säga så här, jag ser att Kristoffer Svanemar har hittat in i chatten nerifrån Castellammare di Stabia på den italienska sidan. Han är väl hemma nu? Han ska komma hem nu. Han ska komma hem idag. Nej, för senare. Han är fast på Bergamos flygplats. Har han swishat sig själv i chatten? Det är också så jävla det är därför han är in i chatten. Stör mig nu. Han swishar 70 spänn till någon AV, så går han till han själv ändå. Och så sitter hon i tokig över att vi har släppt in Thomas Wilbacher i studion. Ja, men det är så overkligt fattigt att flyga från Bergamo till flygplats. Alltså det är ju som att vi skulle åka upp till Sundsvall och flyga därifrån. Ja. Eller så åka via Helsingfors, Amsterdam, Berlin för att åka till Bosnien. Det är absolut inte. Men det jag skulle fråga är om erbjudandet kvarstår. För när jag sa att jag skulle vara nykter, så fick jag från Freddy
När fastan är slut får du komma förbi mig på Liquid Dinner. Så jag hoppas att erbjudandet kvarstår även om jag har brutit. Det ränger löst. Jag lever och tar hand om efter Postnord. Det lät som att den brann in där. Vi ska skifta lite fokus och prata om gårdagens. Är det ett östkustderby eller Mjällby-Kalmar? Är Mjällby-östkust? Vet vad jag ska göra? Jag ska damma, för jag ska börja min derbyuppladdning. Åh, fan vad fint. Jag får så vänta. Du kan ju sitta här lite. Jag får vänta en timme till. Ses på Gullmarsplan sen. Blir det greken nu eller? Ja, blir det greken. Mitt emot hovet där. Jag blir alltid utslängd när jag går till greken. Konstigt. Alltså av motståndarsportrar. Vad fan gör du här? Hörrni, ha det så bra. Hej på det. Ja, vi ses sen Thomas. Det var Thomas Wilbacher som stal fokus från dig, Dogge. Hur är läget? Det är mycket bra, mycket bra. Du, det var en spännande jävla tillställning på Gasten igår. Jag tror att jag såg dig där på bortaläktaren. Det kan du ha gjort. Det var första matchen sedan min anställning med Mjällby gick ut. Jag var civil och normal igen, om man kan säga så. Ja, och jag tycker att man såg det med all rätt. Det var en ganska så hetsig Dogge Nordenvelt. Ja, men det finns lite hets i mig faktiskt. Det är lite Hassel Larsson-kampen. Lite Nallebjörn så där utanför. Sen domaren blåser i pipan. Så gjorde det inte bättre av att Kalmas hemmaklack förflyttade sig vid straffläggningen ner till vår hörna, precis bredvid vår sektion där. Så det blir lite hets däremellan. Det förstärkte ju reaktionerna lite när dels Kalmar missade straff och vi gjorde mål sen på våra straff. Så att, det var lite mysigt. Ja, jag tänkte fråga om det, för att på tv-bilderna så under straffläggningen så låg de ju liksom på målet. För de som missade så sköts straffarna ner mot er mot bortasektionen. Och då såg man bara vid varje mål eller allting som gick eran väg så att säga, så såg man bara den här rusningen ner mot ena hörnet. Och man jag misstänkte ju att det är väl någon form av hets mot hemmasupportrarna. Men de förflyttade sig alltså ner för att se straffarna då gissningsvis. Och kanske hetsa mot er. Ja, jag var inte beredd alls på det faktiskt. Och precis innan de skulle slå sin första straff så helt plötsligt så kom det lite hets och hets därifrån. Och då blev det lite liv till en början. Men sen så tycker jag ändå att vår del var rätt så lugna tills de missade sin femte straff. Med all rätt så hetsas tillbaka rätt fint där. Det var till och med en lite äldre herre, Mjällbys speaker. Han brukar vara väldigt lugn, men också lite så där att han triggas igång när väl... Det hettade till på planen. Han sa, men nu är vi lugna, nu är vi lugna. Och sen när de bommade sin femte straff, då rusade han själv bort mot Det låter som att spontant som att eran speaker är härligare än Kalmars speaker. Ja, herregud. Vad fan var det? Alltså, vad fan var det som hände? Jag vet inte. Sen ska jag säga att när man väl står där och tittar på en strafflängd så reagerar man inte så mycket på det. Man är så jävla inne i straffarna där. Fokuset är ju där. Men när man tittat om strafflängden nu 3 gånger idag bara, så då... ja, jag vet inte fan vad han håller på med faktiskt. Ja, men det ska man säga till de som lyssnar då. Att han kör ju alltså förnamn och publiken ska skrika efternamn på de som gör mål på straff 3 gånger. Alltså under... ja, 3 gånger var det verkligen med. Det var inte bara liksom en gång. Ricardo Fredrik fick den också när Tom Pettersson sköt i ribban. Då skulle Ricardo Fredrik få hyllningar där på den också. Ja, det var en märklig jävla liksom, urvattning av att använda spiken, kände jag spontant. Ja, verkligen. Man hade inte reagerat på att det fanns en speaker än förrän det var straffläggning. Så. Men hörru du, om vi fokuserar på matchen då, det kanske inte, den går väl kanske inte till historien som den mest välspelade, även om jag, alltså sådär, om man tittar på chanser så tycker jag att ni är närmst segern. Ni har väl 2-3 sådär lite halvt tilltrasslade situationer, men som är riktigt, riktigt nära under ordinarie tid. Vad känner du kring Mjällbys insats? Ja, men det är väl lite så som du summerade, att vi tycker båda lagarna är rätt så svårt att skapa målchanser. Min bild där och då var väl att vi hade väldigt svårt, tycker jag, i alla fall med våra anfallare att komma till någon farliga målchanser. Vi spelar, jag vet inte om det har något, det har inte snackat så mycket om det, men Adam Ståhl spelade ju anfallare med Moro. Ståhl var väl anfallare i sina ungdomsår, men han har ju bara spelat höger wingback hos oss. Så att
Defensivt är det ju två riktigt bra anfallare att ha, men offensivt så var det uddlöst. Och vi, det känns som att vi hade kunnat avgöra den här matchen lite tidigare om vi hade haft Alexander Johansson faktiskt. Men när jag tittade på highlights sånt efteråt så får jag lite samma bild som dig faktiskt. Vi är ju faktiskt närmare dem. De har ju inte någon bra målchans egentligen förrän i slutet där, när Rajovic är där som får en fot och går precis utanför. Annars så tycker ju inte de, alltså de skapar ju knappt någonting på oss. Vi stänger ju dem helt, och det förväntar de mig faktiskt inte, med tanke på att de ändå varit rätt så hypade under försäsongen. Att de har varit fina och påminner om Rydström, och de gjorde ändå 4 mål mot oss i träningsmatch för en månad sedan bara. Så att det är jag impad av vårt sätt att stänga den matchen. Alltså vi visar vad Mjällby är för någonting, känns som. Det är ett otroligt fysiskt och jobbigt lag att möta. Man kollar spelare som vi har på planen. Jag tänker på med Adam Ståhl. Vi pratade ju med Hasse Larsson igår i söndagsintervjun från Tuttosvenskan. Och då pratade vi just om det här att Mjällby-spelare ska kunna smälla till lite. Och då står Hasse där på läktaren och jublar och vrålar om det. Adam Ståhl tar ju på sig ett riktigt härligt sånt gult, va, i slutet av matchen. Jag tror det är han som... Ja, det är det, va. Så där är det verkligen bara, om jag springer ner honom nu kan inte de göra någonting. Perfekt liksom. Men det är en del i det som jag pratade om både i fredags och idag, att jag känner att Mjällby känns så himla Mjällby år. Att liksom, jag menar, 9:e platsen är redan klar. Det skulle kunna bli bättre, men det finns ingen oro för Mjällby alls. Köper du samma, att ni känns verkligen som att ni är på plats liksom? Ja, men det köper jag. Jag tror att som jag sa ett annat sammanhang, jag pratade med en kompis idag, att vi kommer nog bli jävligt jobbiga att möta hela året, och vi kommer nog inte släppa in jättemycket mål. Men sen tror jag att i alla fall som du sett just nu, det kanske inte kommer räcka riktigt vissa matcher att vi kan föra och göra de målen som behövs. Så det tror jag vi kommer få vara bakslag av det. Så det är rätt så rimligt att ta oss i mitten av tabellen just nu, skulle jag säga. Som Bergström sa, vi är nya Örebro där. 9:e platsen är väl rätt så rimligt. Vi saknar väl fortfarande lite offensiv spets, tycker jag. Det säger väl en del ändå att vi spelar med Adam Ståhl på topp, tycker jag. Vi hade behövt lite mer framåt där. Sen så förstår jag att man inte vill stressa nu. Man vill investera pengarna väl från Noah, men en anfallare måste nog in till en allsvenska premiären, tror jag. Men du som supporter känner inte heller att du tittar neråt? Alltså det finns ingen liksom oro att ni skulle kunna bli indragna neråt från supporterhåll heller? Jag vet inte. Alltså, det är lite farligt ändå, tycker jag, att gå långt i kuppen. Man har sett det innan som lite sämre lag. Att Örebro gick väl till final och sen åkte de ut. AFC gick till final och sen åkte de ut. Man vill ju inte, alltså Mjällby har aldrig varit en kuppfinal. Och om vi skulle vinna på lördag mot AIK och Hammarby och gå till den cupfinalen, så vet man inte var fokuset faktiskt hamnar. Även om det är inte så mycket Mjällby att fokuset skulle hamna på bara cupen, men det skulle ändå innebära den största matchen i historien, liksom, att Mjällby skulle spela eventuellt cupfinal. Och sen har vi ett farligt spelschema i början. Vi har ju bara sämre lag på pappret. Det brukar inte vara bra, tycker jag. Jag startar hellre med några av favoriterna. Ja, jag kommer nog jinxa lite grann. Vi pratade här och ska prata ännu mer om fantasy som ju öppnar idag 3:15. Jag sitter och pillar på lite Mjällby, framförallt försvarare då, med tanke på att ni har ett rätt bra schema. Är det Noah Eile som kommer in? Ja, men jag ska vi fråga om det kanske, för att han fick ju hoppa in här igår. Det var Krishak, Tom Pettersson och Rösler från starten, den trebacken. Vad känner du? Vi såg alla vilken kvalitet Noah Eile sitter inne på i fjol. Vad är den bästa backlinjen om du får välja? Den är så jäkla svår. Jag har ju filat på det själv. Alltså, jag tycker ju nästan att Noah Eile är för bra för att inte spela i den här elvan. Sen har ju Colin Rössler sett jäkligt fin ut. Jag tycker också att Ivan har sett fin ut på försången. Och jag tycker att defensivt så är han ju kanske en bättre mittback än vad Colin Rössler är. Kanske även Noah liksom. Men du får ju en lite mer annan typ av mittback om du spelar med Noah Eile istället för Ivan. Du får ju lite här lite vi bara är det ju på honom emellanåt, tycker jag. Han är ju mycket snabbare än vad folk tror. Han har ju fin teknik. Han kan ju faktiskt kliva fram in
in och bryta motståndarnas press och ta sig in. Så jag skulle spela cupfinal imorgon, då hade jag nog spelat med New Allen då, och sen Colin och Tom. Men jag tror inte att det är helt givet att det faktiskt blir så. Sen så får vi se, så att det är lite varning där ändå för att sätta in Ile i sin fantasy. Det skulle ändå ge en liten varningsflagga för. Han fick hoppa in som wingback i cupen nu. Det är faktiskt en rätt sjuk elva vi avslutar matchen med. Noah Ailey som höger wingback och Adam Ståhl som anfallare och Arvid Brorsson som åtta. Liksom det, ja, alltså det, jag vet inte hur vi hamnade där. Men vi, ni löste det? Ja, det gjorde vi. Jag skulle nog ändå... Noel Törnqvist kanske skulle vara min rekommendation. Han känns ju given... känns het. Han har faktiskt inte förlorat en tävlingsmatch med Mjällby än sen de fem matcherna han har spelat här nu. Och jag skulle väl gissa på att hans pris landar på 4,5 kanske. Kanske den billigaste startmålvakten. Ja, det tror jag också. Det tror jag också. Och med tanke på att ni ändå, om vi nu, vi är ganska överens om att det är nog ändå defensiven som kommer särskilja Mjällby även detta året, så då är det nog inget dumt val faktiskt. Nej, jag tror inte heller. Det är väl kanske Alexander Johansson. Det beror på lite vilken position de sätter honom på prislappen. Men han har ju gjort mycket poäng under försäsongen och han är väl straffskytt också. Så att kanske kan fundera på honom i alla fall de första omgångarna där. För att även om vi kanske kommer få jobbigt mot ja, det brukar inte vara fin fotboll liksom, när Mjällby lirar mot dem, ja, om man kan säga de sämre lag på pappret, så tycker jag ändå att man kan fundera på honom. Vi får väl se när det släpps nu strax. Men jag måste säga att du har ett otroligt lugnt tonläge för att liksom vara en vecka ifrån att eventuellt spela liksom Conference League i sommar. Fan, det måste ju bubbla i Sölvesborg just nu. Jag tänker ju att i och med att ni har hemmaplan i den där semin, så anser jag väl ändå att det är någon typ av 50-50 chans, oavsett om ni får möta Bayern eller AIK. Kanske lite större chans mot AIK, för Bayern har ändå gjort det bra nere i Sölvesborg. men fan, det måste ju ändå börja kittlas lite i magen. Och med tanke på att ni möter Djurgården eller Häcken i en final, och de är ju klara för Europa. Ja, du påminner mig nu om det, så att det är klart att det bubblas. Det gör det, och det kommer nog göra den här veckan. Det tror att jag har mycket att göra mitt andra jobb den här veckan, så att jag faktiskt kan fokusera på det. Men det kommer bli en lång lördag där, fram till 15.00. Men som du säger, vi har väl haft, förutom de två senaste mötet mot Bayern, annars har vi haft rätt så liksom tacksamt för alla Stockholmslag egentligen på Strandvallen. Så att, ja, torsk 2-1 mot AIK i höstas på Strandvallen och torsk 3-0 mot Bayern på Strandvallen. Kolla det upp i fjolårssäsongen. Alltså, det var inte menat som att vi brukar ha tufft. AIK brukar alltid ha tufft. Men vilka hoppas du på då ikväll? Vilka sitter du, hoppas du på ikväll? Jag får väl ändå hoppas på Brännan. Det hade varit kul att sluta om. Även om de kanske, AIK har väl lite mer att spela för att sin chans att spela i Europa. Bayern spelar ju Europa ändå, va? Så att, det är lite 50-50. Alltså, men om jag får välja så väljer jag nu AIK. Så vinner Bayern ikväll? Då är jag som Mjällby i Conference League. Nej. Kalmar får ju fjärde platsen. Nej, vi måste vinna cupen. De måste vinna. Ja. Nej, men då förstår jag att det inte kittlar än i magen. Ja. Så vi måste ju vinna finalen, ja. Ja, exakt. Mm. Och det gör ni inte. Ja, det är bara att uppleva en final hade ju varit galet. Man, det har varit mycket framgång senaste åren som supporter, men backar man en 7-8 år så var det några riktigt hemska år. Så att, man krigade runt på arenor som Gasten liksom 30 av 30 matcher. Så det, men nu är det något annat. Åkte man en minibuss där och stod på någon kunde man ta med flak in grejer, liksom. Det var, ja. Nu är det annat, ja. Nu är det annat. Det låter som det var bättre förr. Ja, verkligen. Alltså, verkligen. Fan, det fanns sina fördelar där också. Det måste man säga att det gjorde. Hörru du, Dogge. Jag hoppas att du får leva ut dina känslor den här säsongen med tanke på att du inte längre företräder klubben. Kör hårt så hörs vi. Ja, detsamma. Ha det fint. Hej. Ja, de är mysiga med LBS. Ja. De ska ju vara i Allsvenskan i alla fall. Alltså ja. Så där kring de här små lagen, så
det är ju såklart subjektivt, men känslan är ju verkligen att Mjällby har liksom etablerat sig som ett lag som, alltså, jag ser dem knappt som ett bottenlag längre. Nej, men det är väl lite det jag varit inne på, att de är typ det enda tydliga mittlaget vi har i den här serien. Sen skulle de ju kanske kunna... Ja, Blåvitt också. Nej, Blåvitt, det är ju 10 gånger större risk att Blåvitt åker ut än Mjällby. Nej, det är det såklart inte. Vart har vi Peking på den skalan då? Mittenskalan? Nej, men vi är ju också, vi är ju mer som Blåvitt, att så här... Det finns allt mellan fullträff, alltså sjätte plats, och en riktig jävla krig om att klara sig kvar liksom. Men nej, Mjällby är stabila och bra. Så, så är det, vi släpper den matchen. Gratulerar Mjällby till semifinalen och skiftar fokus, Freddy Arnesson, ja, mot gårdagens stormöte på Tele2 Arena. Alltså det är ju helt ofattbart. Nu vet jag, jag ska börja med att braska. Jag vet att Malmö slog ut er i kuppen i fjol. Kiese Thelin med enda målet i en match som ni egentligen dominerade och skulle ha vunnit. Men Malmö vann, så att så stort är ju inte spöket. Men det är ändå, alltså, jag slås av det varje gång. Det är som att Malmö går ut mot Real Madrid när de möter er. Jag förstår ingenting. Jag tycker att Malmö, första kvarten, det är det bästa det är det, jag har sett Malmö på flera år. Otroligt bra. Och jag tänkte att det här kommer bli en åkning utan dess like. Ja, men så här, nu sätter de ner foten, Malmö. Nu kommer de visa att de är Malmö FF. Verkligen så här. Peña, hur bra som helst. Ja. Hugo Larsson, AC. Wow. AC tillbaka i gammal storform. Taha Ali, vi såg vad han gjorde mot Djurgården förra året på Tele2 Arena. Matchen börjar så. Mm. Det här ska man ju säga. Vi har ju snackat mycket om att det kan ha saknats viss slutprodukt liksom hos Taha. Men alltså i början av matchen, fan vad han skapar grejer, alltså det är där är ju slutprodukten helt plötsligt, och bara att ingen riktigt tar fasta i den, tycker jag. Nej, men vi pratade om det på läktaren också, att men man var lite såhär, när Malmö prisade 10 miljoner för Taha Ali, så tänkte man att så här, jävlar, är han så bra? Man ser, det är en fin spelare, men liksom, har han liksom alla kvaliteter för att liksom göra det bra i Malmö? Det tycker jag han visade 15 minuter igår, att så här, han har det i sig. Sen så här, tycker jag att hela Malmö bara så här, det är som att luften går ur laget. Men om de första kvarten visar att vi är fan Malmö FF, så visar de ju sen att vi är inte Malmö FF längre. Nej, men det är som att det är någonting mentalt som gör att de måste börja experimentera. Det är så här, förvisso de får den ytterst tveksamma straffen. Jag vet inte vad ni tycker och tänker om den, men jag tycker att den är felaktig. Men jag ska dock säga att när det hände live, sen var kameravinkeln var rätt dålig på liksom sekvensen när det hände live, men då tyckte jag att det kändes som straff. Jag också. Faktiskt. Men sen när man ser om den, så är det ju bara att konstatera att det var ytterligare en billig straff som Ladebäck gav till Malmö FF i Svenska Cupen. Det är tråkigt att det ska landa där, men... Det har väl varit domarinsatser i Svenska Cupen där man har känt att det här gänget är inte på topp alltid, va? Eller jag tycker det har varit verkligen nästan varenda, alltså även de som varit tydliga, som liksom ett lag vinner med 3-0 eller 8-0 eller vad det nu är. Jag tycker hela vägen att man har sett att fan, domarkvaliteten är inte på plats alltså. Men de kanske gör en svag försäsong, brukar innebära en bra säsong sen. Eller så fortsätter de på samma vis för att de vill verkligen få in VAR. Ja, det är ju jag helt övertygad om. Ja. Att de såklart, det har de ju varit öppna med, att de vill ha VAR. Och att det också präglar deras insatser. Alltså det är helt övertygad. Det är klart att det måste vara så. Jag kan inte se någonting annat. Men så här, AC, han är smart. Alltså såhär, Mange Eriksson, det är ett klumpigt försvarsspel av Mange. Verkligen, alltså, verkligen. Det kan man ändå säga, även fast det inte är straff. Och vilken annan spelare förutom AC tror jag inte hade löst den här straffen. Det är därför han är en av Allsvenskans absolut bästa spelare på många grejer. Mycket på filma också, ska vi komma in på lite senare. Men när de får den straffen, det står 1-0 till Malmö FF. Lite samma känsla som vi hade mot Peking förra året. Att bränner de den här, då vänder vi fan och vinner den här matchen. Precis som vi gjorde mot Peking. Och när vi liksom har den publiken som vi ändå har på Tele2 Arena, det blir ju den där symbiosen som Schiller pratade så fint om förra året. Och det kommer exakt samma känsla kommer efter den straffmissen. Att så här, nu jävlar ska vi gå in och vända den här matchen. Sen vet jag inte alls vad som händer med Malmö efter det. För att man ser ingenting av dem. Och framförallt jag tycker att det är så här, Rydström efter matchen, efter intervjun, skyller ju ganska mycket på att så här, det är något spöke som är kvar från förra säsongen och de blir rädda och bla bla. Jag tycker överlag att så här, byterna som görs och
taktiskt bara. Jag tycker Malmö ger bort den här matchen helt. Alltså. Jag håller med. Ja, jag tycker absolut. De, alltså, kollar man på första kvarten, fortsätter de bara så. Ja, men sen första halvlek är Malmö jättebra. Det är deras överlägsna. Ja, men sen Djurgården kom in i det, alltså första kvarten, alltså, så här, när de gör första mot, alltså Kiese Thelin står och hoppar på mittlinjen, för han är så jävla taggad på att dra igång. Mm. Tänker man, fan, det kommer bli 4-0 till Malmö där. Men jag tycker det finns ju, alltså hela första halvlek som du säger, men det finns också mycket positivt i Malmö. Alltså, såklart första kvarten, det är ju lätt att säga, men jag tycker också att AC och Peña, det, alltså, det är mycket som ser bra ut, men sen är det som att de bara själva släpper matchen liksom. Nu har Kalle fått en psykos här. Det är något jävligt roligt. Någon som skriver, Tinneholm har amputerat huvudet, gick inte att rädda. Ja, nej men första halvlek, då tänker man så här, hur fan ska vi lösa det här? Sen så vad känner du kring, om vi tar Djurgårdsperspektivet, vi ska ringa upp Josse Bladan snart och ta lite med Malmö också, men är det för att Malmö är överjävligt bra? Eller tycker du att Djurgården kommer ut väldigt snett och fel? Eller är det någon form av hybridkombination däremellan? För att ni är ju, ni går inte riktigt att känna igen första kvarten 20. Då kände jag också att så här, okej, Poznan sitter, det sitter i både ben och huvud. Både det som var och det som kommer på något sätt, att det här kommer Malmö lösa enkelt. Vad tänker du kring eran, ja men första halvleken i stort? Ja men man börjar ju måla lite fan på väggarna när vi ligger under med 1-0 och de får sin straff och det kan bli 2-0, och då tänker man att fan, är det här så här våran säsong ska starta, så ser det ju inte jätteljust ut inför den allsvenska starten, och framförallt inte returen heller på torsdag. Och sen ska vi också ha i åtanke att Lövgren startar. Vi har ju inte en ordinarie elva. Nu har vi ändå ganska många spelare som vi kan experimentera med. Vi har Jakob Bergström som får chansen från start. Och, tuff match. Ja, jag tycker inte han gör det jättebra, och det tror jag han själv också känner det. Kommer, jag tycker lite man såg det på honom att han kände att ser här lite tung ut. Och däremot tycker Edvardsen som blir utplacerad på kanten gör det jättebra, kommer in bra i matchen. Wikheim har lite, jag vet inte om det är försäsongsnerver eller vad det är. Jag tycker man ser lite samma sak som i Poznan. Han pillar lite för mycket på bollen. Släpper den kanske inte i rätt läge. Och blir ju även utbytt i andra. Så jag tycker att justeringarna som görs i andra. Jag var lite inne på att man skulle eventuellt kanske byta ut Jakob Bergström och Elias Andersson redan i halvtid. Nu är jag glad att jag inte var tränare för Djurgården och bytte ut Elias Andersson då han gör det där 1-1 målet. Men det är ju otroliga ytor som skapas bakom honom. Väldigt signifikativ insats av Elias Andersson. Att dels ytan bakom, jag skrev ut på Twitter, fick såklart en del hån efter att han hade kvitterats. Men det är ju en insats som är verkligen, det är det här man får med Elias Andersson. Och så får man ju väga för- och nackdelar med det, men att ytan bakom, vi har sett det jättemycket under dels redan under fjolåret, men under försäsongen här lite grann och så, att det går att spela in bakom honom, och att kanske hans ovana att spela ytterback synas ganska tydligt där, och Malmö gör mål på det viset. Men sen så, just den där ytan har man också sett honom göra en jävla massa viktiga mål. Häcken borta var ganska snarlikt sånt mål tycker jag. Och ni är också experter på att hitta den ytan med era fötter. Men vad känner du kring Elias Andersson? Nej men, så här, fan, han gör målen och han gör assisten och gör poängen. Och det är så här, nu har vi också lyxen att kunna laborera på vänsterbacken. Om vi behöver en spelare som har lite mer defensiv trygghet, då har vi Pierre Bengtsson som får starta mot Poznan borta. Där vi måste liksom, vi har inte råd med de där korridorerna, och de täpper vi igen mot Poznan. Så jag var lite förvånad att Elias ändå startade mot Malmö, med tanke på att han har Taha Ali och Malmös spelsätt ändå som liksom grundar sig mycket i att komma ut på kanterna och hitta Kiese Thelin i mitten. Så att jag var lite förvånad, men sen förstår vi att vi måste ändå ha rotationen. Pierre Bengtsson är inte 19 längre, så det är så här, ska han starta 3 matcher? Nu tror jag att Elias eventuellt kommer starta mot Poznan borta, för att vi måste få in de offensiva kvaliteterna. Men jag var lite chockad faktiskt att Elias startade, för att det visade sig att de fick ganska fri lejd på grannkanten i början. Jag tänker den sista tydliga så här, rotationsspelaren var ju Lukas Bergvall, som är lite svårt att landa, för jag tycker han har några riktigt så här, eller en eller två riktigt fina aktioner liksom. Men jag tycker också att det syns att han inte riktigt är redo för att spela från start i Djurgården i Allsvenskan. Och det är ju rimligt. Han är ju, verkligen. Han det är ingen kritik mot honom så. Nej, han fyllde 4 i förrgår. Alltså det är inte jättekonstigt. Jag stötte på honom på BVC med min dotter. Men så här, han är väl inte riktigt redo att starta i Djurgården va?
Nej, men jag gillar också att Kim och Tolle någonstans så här vill spela den investeringen vi har gjort i honom. Vi har investerat otroligt mycket pengar i Lukas Bergvall. Och jag tycker att det visar från Kim och Tolle också att den här investeringen har vi varit väldigt drivande i. Vi ser extremt mycket potential i honom, och för att han ska kunna växla upp och bli en startspelare, låta honom starta mot Malmö. Han måste det är precis få erfarenhet. Det som krävs för att han ska få exakt, den erfarenheten. Exakt. Kanske måste starta hemma mot ett nu så här, no offense mot Varberg eller Mjällby. Mm. Det är kanske inte det som kommer göra att han kommer liksom växla upp och bli den där spelaren, utan det är att få spela mot Malmö, att få lära sig av sina misstag. Tycker inte att han gör jättemycket misstag i år. Tycker han gör väldigt många fina aktioner, men det syns också att killen är 17 år gammal. Jag håller med. Så absolut, men risken med det tycker jag bara är att så här, nu han alltså verkligen inte en dålig insats tycker jag. Så här, helt okej. Okay. Mm. Godkänd utifrån sina förutsättningar, utifrån sin ålder och allt det här. Risken tycker jag, alltså oaktat vilket lag man pratar om, att liksom spela så unga spelare så tidigt mot liksom rivaler, stora möten, viktiga jävla matcher, här en utslagsmatch dessutom. Det är ju att så här, sker ett matchavgörande misstag, liksom, litar man på att han tar sig ur det då? Förstår ni vad jag menar? Mm. Så där, du kan också bränna en ung spelare på det sättet. Nu, liksom, nu verkar ju Bergvall vara, liksom, han verkar ha ett jävla pannben, och han verkar, alltså, jag tror att han skulle klara det också, för att han, det känns som att han är så pass liksom, stark mentalt och liksom, väl förberedd. Men det är ju risken, men jag håller med om att så här, Djurgården har ju uppenbarligen bedömt att han är stark nog mentalt för att spela den här typen av match. Kasta in honom då. Ge honom den här erfarenheten. Jag är helt övertygad om att han fick väl 56 minuter eller något sånt. Övertygad om att han liksom kommer bära med sig det i sin ryggsäck till Varberg hemma, att vad fan, jag har spelat mot Malmö FF. Jag har spelat mot Malmö FF här. Det är inga problem för mig att spela förbi liksom Varbergs centrala mittfält. Och det vet vi också, så här, vi har haft mycket unga lovande talanger i Djurgården. Kim och Tolle har fått lite kritik som inte har spelat dem. Vi har Kofi Asare och vi har massor med andra unga talanger. Men de har ju visat sig inte vara tillräckligt bra. Så när väl Kim och Tolle också spelar en ung spelare, då är det för att den spelaren är tillräckligt bra. Inte bara för att den ska få speltid. Och det har de ju varit väldigt tydliga med, att någonstans kommer vi inte bara låta spelare spela för att de är unga. De måste också visa de här kvaliteterna. Så att Lukas Bergvall tycker jag kommer in och gör det bra. Och sen så ska vi inte heller glömma bort att det är ju en ganska förlåtande position han spelar på. Att det är väldigt sällan det sker matchavgörande misstag, framförallt bakåt, i den positionen som han spelar i. Värre att gå in var 17 år och vara mittback och bränna en rensning och Malmö gör mål. Så att på så sätt är det också en ganska bra position att spela in en ung spelare på. Så är det väl någon mån. Vi ska ringa upp Jossi Bladan, tänkte jag. Blir jag klickad här, Kalle? Eller vad? Du kan ringa honom så länge. Så kolla hur läget är i Sveriges sjunde bästa lag. Ja, exakt. Exakt. Som missar Europaspelet. Det tycker jag nästan har fått lite för lite fokus. Att de, ja, men vad fan. Alltså, det där är också, jag såg massa Malmö-supportrar som var arga för att nu missar vi Europa. Alltså, det är ju inte nu ni gjorde det. Det var ju förra säsongen. Absolut, absolut. Och det var väl AC också inne på. Ja, man kan ju inte räkna med att vinna kuppen. Det är ju helt sinnessjukt. Men sen, som du var inne på, Tapper, det är, jag tycker också det är anmärkningsvärt att Henrik Rydström går ut och pratar om demoner. Ja, jag tycker det. Alltså, jag tycker det är märkligt. Vad skickar han för signaler till spelarna då? Om han börjar prata om det, okej, om en enskild spelare snackar om det efterhand, men när man som ledare för truppen, du ska vara den som liksom utsöndrar liksom tron på det här laget, det här ska vi klara av. Och sen så och sen så går tränaren ut efter matchen och börjar prata om att det finns någon typ av spöke mot Djurgården. Det tycker jag skickar ganska fel signaler till liksom spelare, och AC måste någonstans gå ut och försvara sig. Bara, ja. Nej, vadå spöken? Det finns ingen spöken här då. Visst blir det lite en känsla av att så här, det är ett sätt att liksom hålla sin egen rygg fri. Absolut, jag tycker att han... Och det, så tidigt inte, i nyhetskan inte... Ja, det är märkligt. Alltså, vi kanske överanalyserar det här, men jag tolkade det också så. Det var liksom min spontana reflex när han gjorde den här eftermatchen-intervjun. Att så här, oj, det kanske inte var hans avsikt, men jag fick den känslan att gud vad han kastar sina spelare under bussen lite grann. Och vad fick det för signaler? Ja, men exakt. Han pratade väldigt mycket om så här, vi blir fega. Djurgården kliver högt på sig andra halvlek, för att han är nöjd över första halvlek med all rätt, och får ju lite grann frågan då, vad fan hände till andra, och menar och lägger ju väldigt mycket av det ansvaret på spelarna då, och han kanske har rätt i det, vad vet vi, men så här, min analys av det är att okej, ni spelar bara kort på närmsta gubbe, för det var jag inne på själv i intervjun. Det är väl din uppgift då som tränare,
ta något av de här 26 breaken som AC fixade när han låg och vred och vände sig på plast. Men det är väl hans uppgift att rent taktiskt, alltså en så pass liksom vital grej i fotboll idag, att kunna spela en längre boll med hög press. Det tycker inte jag att du kan lägga. Du kan vid enskilda sekvenser kan du lägga över det på spelarna, att den gången missade Martin Olsson att slå den, men det var ju ett systemfel tycker jag i Malmö FF, för att man aldrig spelade upp den, och det tycker jag hamnar på Henrik Rydström snarare än någon i spelartruppen. Vi får väl se vad Josip Ladan känner. Vad tänker du efter gårdagens debakel? Tjena Josip. Slutspelsskägg. Nej, gårdagens debacle. Det är väl bäst i världen första 45 minuterna, sämst i världshistorien andra 45. Och ändå leder vi med både 1-0 och 2-1. Och så tänker man att fan vad gött med den sista i förlängningen där. Men sen glömmer man vad man spelar. Man glömmer att allt går in på Tele 2. Framförallt när det kommer knuckleballs i 119 minuten från Hampus Findell som inte gjorde ett rätt innan det. Och sen var det, så visste man hur det skulle sluta. Så att, nej, insatsen i sig är väl inte så jävla mycket ord om. Det är en match om den här trötta klyschan om att match med två ansikten och bla bla bla. Det här är ju helt och hållet Henrik Rydströms taktiska misstag i halvlek, som från egentligen, vad är det? Det tar 15 sekunder in i andra halvlek och så vet man hur Djurgården ska spela och Malmö låter dem göra det. Från att ha inte egentligen har låtit Djurgården komma över halva plan. Jag kollade stats i halvlek. Det är alltså 0-0-0 i kolumnerna överallt. Så vad det här totala haveriet beror på och varför det liksom den taktiska instruktionerna inte når fram, det vet jag faktiskt inte. Men att det är oroväckande på lång sikt att det fortfarande är så drastiska skillnader. Jag skrev någon tweet om frigolitcykeln och att de sitter kvar från förra året. Och AC var väl lite inne på det, att vi får sona för våra brott den här säsongen för vad vi inte gjorde rätt förra året. Och att det här var en livlina som vi inte liksom lyckades greppa. Så jag vet inte fan. Sen vill ju Djurgården få det att tro som att de var världsbäst i 70 minuter och gjorde precis vad de ville. Det gjorde de inte. Det fanns väl, jag tror de hade två lägen i andra halvlek och det var väl någon halvkass. Alltså 375 000 inlägg som bara gick över kortlinjen. Och sen är det väl en halv okej nick av Azor och något annat avslut. Sen har inte de så mycket mer. Det är mycket boll utan att det händer någonting. Så på det sättet var väl Malmö bättre, alltså organisatoriskt, än vad man någonsin har varit på just Tele 2. Men att få det att låta som att det var någon kölhalning, det var det ju verkligen inte. Alltså det var bara att det sket sig. Men blir du inte lite förvånad i andra halvleken då, liksom, när vi tillåts ändå ha så mycket boll som vi har? Jag håller med, vi har inte jättemycket farliga chanser, men vi har möjligheterna att skapa så mycket farliga chanser. Och det är jag förvånad över, att Malmö tillåter oss ha det. För det är som att ni knappt är intresserade av att anfalla, utan nu ska vi gå ut och skydda den här 1-0-ledningen. Och ett Malmö som möter något annat lag, de spelar inte så. Men så fort det blir Djurgården ska man börja experimentera, man ska börja testa. Så det känns så jävla märkligt. Jag delar den bilden. Jag tycker också det är ett jättemärkligt beslut. Och det är ju samma spelare som går ut i andra halvlek och ska egentligen bara fortsätta tugga och ha den kontrollen på Djurgården. Men att man överlåter det initiativet, det var ju väl en dödlig kombination av att Djurgården går ut som ett nytt lag i andra halvlek och att Malmö låter dem få det utrymmet de faktiskt får. Och jag snackar med, eller av det man såg liksom och det man hann analysera i den här ganska stökiga bortasektionen i övrigt, var ju att det var liksom, allting gick väldigt mycket fortare för Djurgården i andra halvlek. Det var liksom bättre passningsspel, bättre synk mellan lagdelarna. Beslutsfattandet gick väldigt mycket fortare än vad det gjorde under hela första halvlek. Och Malmö var väl inte mycket sämre, men var mer bara att vi låter dem göra det här och så får vi väl hoppas att det räcker i 45 minuter. Så jag vet inte fan. Det är väl många som får se sig i spegeln lite, framförallt i ledarstaben, och fundera på vad det var i halvtid som gick snett riktigt. För att så som det såg ut i första, jag minns inte när jag såg Malmö så bra på Tele 2 faktiskt. Nej, jag håller med. Första 10-15 minuterna tycker jag att man ser ganska tydliga tendenser att det här kommer bli en jävligt tuff match för Djurgården, och man kände då att det här, det kan bli en större förlust liksom. Och sen så tycker jag att vi jobbar in oss. Men vad är din känsla? Vi har ju pratat så mycket om liksom
hur ni vill sega ner spelet. Det filmas mycket, framförallt i andra. Vad har du för känsla kring det? För det känns som också som att då tar man också fokus från matchen. Det måste bli så jävla irriterande att så här, fan, Johan Dahlin får liksom gult kort i så här 72 minuten. Det är, så här, det är ett kort man kanske annars tar i 92 minuten. Men att man ska liksom redan då börja hålla på. Och så här, Malmö sitter på en ganska hög häst. Det är ett bra lag. Ska inte spela så. Ska inte spela så. Malmö har alltid spelat så i olika utsträckning. Men inte så lång tid tycker jag. Sluta nu. Djurgården får ju framstå som att de är nu, jag vet inte, heliga Maria. Att de aldrig filmar någonsin. Jag sa det till en annan djurgårdare som bara såhär, Anton Tinneholm, ska han söka in till Hollywood och sånt? Jag bara, ja, när man har Magnus Eriksson som är, vad heter det, både bäst och sämst i världen på att filma till sig frisparkar på mitt plan, så ska man nog kanske vara ganska tyst. Nej, men jag tror att Malmö är ganska medvetna om vem det var som dömde matchen och att man pushade Ladebäck ganska hårt på att liksom våga ta besluten för att diktera lite och se vad han skulle sätta ribban. Man visste att det skulle bli fysiskt, att det skulle tolereras en hel del och att det skulle vara liksom påverkan från publiken. Och kan man få Djurgårdspubliken att fokusera mer på Malmös maskande och gnällande än att skrika yeah i 90 minuter. Då vet man att då går det bra. Då är det kanske den vägen man ska gå. Men jag förstår också att det blir liksom så här, det blir parodiskt när man ser närbilderna och det är liksom så här, man kan plocka ut 1000 situationer ur den matchen och vad var det? Edvardsen, det första han gör när han kommer ut i omklädningsrummet och lägger fokus och liksom vinklingsemojin till Malmö istället för att se sig själv i spegeln och undra vad fan han själv höll på med i 90 minuter. Ja, men då är man avslappnad ändå, Josip. Fan, Josip, det pågår ett lustmord av dig i chatten just nu. Jaså. Men Josip, jag måste ändå fråga, är du, för att det reagerade jag kanske främst på med allt kring den här matchen, Rydströms eftermatchen intervju där han var märkbart irriterad, vilket det är ju vad det är. Men att han så där la ganska mycket, tolkade jag det som, jag kanske feltolkar honom, jag vet inte, men mycket fokus på spelarna, att vi blir rädda och fega och vi spelar bara på närmsta gubbe. Fan, Rydström som enligt många och till viss del kanske mig är den här seriens bästa tränare, borde inte han med det här spelarmaterialet vara skicklig nog att justera det? Jo. Jag är helt enig. Jag tycker att han gör nästan bort sig igår och kommer inte alls till sin rätt som matchcoach eller som taktiker eller vad man nu än vill kalla det. Jag tycker att han är, jag ska inte säga att han får någon form av hybris, men det är att man börjar väl kanske övertänka. Han är inte ointelligent, Rydström, men han börjar väl liksom fundera mer på vad man ska kunna skriva på och göra det ännu bättre för att göra livet ännu jobbigare för Djurgården. Och så går det hela varvet runt och så blir det bara kaos istället. Så att det här får han faktiskt ta på sig. Och jag tycker att så kritiken mot att våra spelare är för dåliga och hela den grejen. Jag var väl själv inne på det efter matchen, att det behövs mer kvalitet och att Ali Nanasi, det är bra, men det är inte, som vi har pratat om 100 gånger, det är inte SM-guld bra. Och det är kanske inte i liksom möta Djurgården borta i mars i Svenska Cupen och avancera bra heller. Men nej, återigen, hur man än vänder och vrider på det och vem man än pekar på, vilka insatser som man ska liksom lyfta fram eller ta bort, så är det står och faller med Rydström här faktiskt. Avslutningsvis då, att torska bort dem mot Djurgården är ju vad det är. Jag menar, ni är rätt missnöjda med en prestation, men som du ändå inleder med, ni fann sekunder ifrån att ändå avancera till en semifinal. Det är ju ändå någonting att ha med sig, men likväl, det kommer inte bli något Europaspel. Vad gör du av det? Är det ett hack i skivan här och nu, eller tror du att det kan få liksom större konsekvenser med tanke på, det är ändå en rätt stor kostnadskostym, sen är ju pengar ingen trång sektor, va, men det kan också gå fort. Nej, precis. Nej, och det är väl vissa vill ju slå på den stora trumman och prata om maktskifte, men det har man ju hört om många gånger Varför kör du göteborgska? Är det Jocke som har sagt det? Men de som vet, de vet vem det är som pratar om sådana saker. Men vad ska jag säga? Nej, det är väl någon form av underliggande teori eller liksom världsbild i klubben just nu, att så här, Europaspel, går vi hela vägen, vad fan, det är väl skitbra, och sen är det ändå Conference League, och når vi dit så är det väl en bonus lite grann, men att det är budgeterat för ett underskott, det är budgeterat för att det ska vara liksom lite knackigare. Vi räddas förra året av att det är Europa League ändå, och att det är
vad heter det, de spelarförsäljningarna som kommer in. Men det blir knapert, det kommer bli tajt det här året och framförallt nu med tanke på omvärldsläget och vår egen ekonomi, att den svenska kronan är ungefär lika mycket värd som tre kapsyler. Men det är ju också... alltså det, man får räkna med det med tanke på vad vi är och hur jävla illa det var förra året. Att så här, konsekvenserna kommer alltid retroaktivt, så att vi får ju alltid se 2022 det här året och sen kanske 2023 nästa år och så vidare och så vidare. Men det är en missräkning, det är det ju. Hör du, jag ska inte plåga dig mer kring den här matchen. Vi ska, när vi har lagt på här och avslutat, Kalle har någonting från chatten, för chatten här nu. Men faktiskt, har du koll på vem spelaren på Landvetter är? Fråga, jag har knappt koll på vad jag själv heter just nu. Än mindre på vad någon på Landvetter har för sig. Ja, det är någon spelare, någon spelare på ingång som har siktats på Landvetter tydligen. Ja, det finns väl kurirer för det också, tänkte jag säga. Hamsik är det, kan jag bekräfta det. Okej, okay. Hamsik, free. Vad var det jag skulle säga? Just det, jag vill påminna också alla våra lyssnare och tittare att vi har ju, det är Stockholms derby ikväll. Och om man hamnar i knas, antingen innan, under eller efter matchen, så finns jag tillgänglig. Det är bara ladda ner appen Cliently och så bokar vi en tid och sen så tar vi det därifrån. Free alla. Det känns tryggt. Det är många i chatten som gläds just nu. Men hörru, sista frågan tänkte jag bara. Vi ska prata lite fantasy. Det har ju precis öppnat här, transferfönstret och registreringen. Är det någon spelare i Malmö du vill pusha lite extra för? Curlingmannen, han är fan bra alltså. Offensiva fasta, mycket stark och pålitlig i övrigt. Drar väl inte på sig skit mycket gula, annars är det ju, 6,5 kostar han, så att han är ju dyr. Ja, men det är lite pricey, men det är kanske, om det är någon back man ska lägga investeringarna på, så är det väl Wayne Gretzky. Annars vill jag lägga ett varningens finger redan nu för Vecchia. 10,0 dyr som fan. 10,0 på vecka. Då stryker vi den direkt. Boja Turay 7,5, är det en rek eller? Boja Turay är värd 3 kapsyler. Han symboliserar den svenska kronan. Exakt. Men du, Josip. Ja? Var straffen inne eller? jag säger som jag sa förra avsnittet, I prefer not to speak. då ska vi släppa dig, så ska du få... Frige fler banditer ur finkan, så hörs vi. Free hela ligan. Free alla grabbar. Vi hörs då. Ciao. Ciao, ciao. Sjukt att han alltid lyckas få in reklam för sig själv. Ja, på något sätt. Han gör shit, men det är väl de kroatiska rötterna helt enkelt. Ja, det är business. Man sitter på bar med Josip och han börjar skrika om client. Men grabbar, när Malmö gör det här målet i förlängning, kände ni att nu är det klart? Eller tänkte ni att fan, Djurgården kommer jobba in en 2-2? Nej, men det var så pass kort kvar, så då tänkte jag att det var klart. Men jag kände, och jag sa faktiskt till bland annat Josip Bladan och även The Great, att i ordinarie tid, i typ 75, så sa jag att ni vet väl om att 1-1 kommer. Men det var ju känslan på läktaren också. När det var en så här ovanifrån vybild över planen, och man såg att de låg 6-3-1 i typ 72, då kände jag att nu kommer rättet här. Och Djurgården har ju också det här jävla flytet. Alltså, inte tur utan flyt, som är att de avgör ju matcher sent. Det pratar vi väl om flera gånger i gruppspelet också. Att så här, man känner ju att det kommer komma något mål i 88 eller whatever. Och det gör det ju 2 gånger i den här matchen, så att säga. Och det är ju så här, det är väl det man alltid pratar om, att det definierar liksom mesta lag att ha det flytet med sig. Och Djurgården har ju verkligen det just nu. Man är aldrig trygg när man leder mot Djurgården. Och det är väl någonting också som Kim och Tolle har kommit in med. Det är så jävla tröttsamt att prata om matchplaner. Men att, så här, att inte frångå sin matchplan och bli desperat. För jag tycker aldrig att Djurgården blir särskilt desperata i den här matchen. Utan de fortsätter ändå bara gneta på. Jag tror spelarna, precis som vi på läktaren, känner att fan, det kommer komma ett 1-1 mål innan... Ja, nu blir det förlängning. Det kommer bli ett 1-1 mål. Så är det. Och sen är det ju inte dröm med 120 minuter i benen inför Poznan på torsdag. Men den är körd ändå, släpp det nu. Men säg inte så där nu. Ska jinxa på bästa sändningstid. Om det är någonting som gör att vi kommer vinna på torsdag, så är det precis en sån här match vi har i ryggen. Vi har 120 minuter. Vi kommer in med det där målet i 119 som Findell på något sätt lyckas trockla in. Så jag tycker att det ger ändå en mental boost som vi kan få med oss på torsdag, som ändå kan göra att
Fan, det här är inte omöjligt på torsdag. Jag ska fan jinxa Agge in på liksom sjukan den här säsongen. Det är klart att AIK vinner idag. Fischer kommer vara allsvenskans bästa spelare och Djurgården åker på torsdag. Skit ner det för fan. Ja, men, är det sant som du sa att du säger upp dig och avgår om Diffen vinner nu mot Poznan? Säger upp här. Vad säger du från allsvenskan? Vart har jag sagt det? I chatten igår. Ja, ah, just det. Men fokus stämmer det här verkligen? Ja, men det är sant. Ja. Jag sa ju att jag lägger ner totosvenskan alltså helt. Om Djurgården vinner på torsdag. Slutar. Ni får inte fortsätta heller. Om Djurgården vinner på torsdag. Nej, vad fan var det? Eller om vi vann mot Malmö igår. De som lyssnar ska ju veta att nu när tävlingssäsongen är igång är det riktigt. Liksom, det är on-edge-stämning i alla det märks också. Folk håller snurr på och misshandlar varandra i chatten. Och vi slår tittarrekord varenda jävla sändning vi gör. Fan, det vad trevligt. Vi pushar nästan 2000 live-tittare. Men ska jag då slänga in att Tuttosvenskan, som kommer vara den största, viktigaste fantasy-ligan i år, är up and running. Ligakoden är KU4FCM. Vi kommer också slänga ut en sån länk som man kan trycka självklart på för att joina bara ligan. Bara små bokstäver. Länk kommer komma på Twitter också. Sa vi att det var. Kör koden en gång till där. KU4FCM. Du har också länken i Tutto Svenne. Ingen kommer liksom ta det på att du säger det, utan vi får lägga ut det. Jag testade också att trycka autogenerera lag för jag skulle se vad de tycker jag ska ha för lag. Det kommer ändra sen. Eman Markovic rakt in. Vilken hån. Även Bubakar Travalli letar sig in i laget här. Och Simon Skrabb och Faraj kapten fick jag. Är det Kalle som har gjort det här laget eller? Exakt. Mina gubbar så att jag har ett autogenererat lag som är riktigt svagt. Hakon Raften Valdimarsson på bänken. Alltså Azor och för 7,5 miljon. Ja, precis. Ska vi ta ett litet varv? Nu har vi precis, det har precis kommit ut här, men jag tänker att Freddy, om du vill börja och kolla i Djurgården, vad har du för liksom rekar spontant utifrån prisbild? Alltså nu har jag bara varit inne och kikat på mittfältet hittills. Jag har inte varit inne och kikat någon lag, men Azor och för 7,5 som mittfältspelare genererar ju... Han går som mittfältare. Exakt. Ja, det är faktiskt en aspekt. Exakt. Och visst, vi har ju fått in en Falenius och vi har en Harris. Men jag tror och är rätt säker på att Azor kommer starta majoriteten av matcherna. Och han kommer göra sina mål och han kommer göra sina assist. Och får även offensiva poäng. Så att där har vi en... Han kommer nog vara jävligt populär i många lag skulle jag gissa. Något annat som sticker och ut. Och otroligt billig. Något som sticker ut åt något annat håll, oväntat dyr eller... Tyckte Hugo Larsson var ganska billig också, men jag är osäker på hur mycket han kommer spela i Malmö. Men, han kommer nog spela en del, men han är väl kanske inte riktigt den här poängspelaren, va? Durmas tror jag gick för 7 miljoner, Jimmy. Han gör inga poäng i år. Tog hörnor och ytterfrisparkar från den sidan, det är ändå en aspekt också. Jag ska säga att vi har ett litet fynd i IFK Norrköping ändå. Man ska ju avstå Norrköping ganska mycket. Men skulle det trumma igång så har vi ju Victor Lind kommer starta varje match i anfallet. Och han kostar alltså bara 6,5 och står som mittfältare. Det är fan inte en dum rek. Och för 9 millar kan man få både Peppra och Bolma också. Jävlar, rakt in. Kalle, som vi vet ju att du ska göra ett lag med dina gubbar, ja, så att säga. Jag sitter och slipar på den fortfarande. Men från Blåvitt är det Sulle. Någon motivering? Vi ska kolla Sulle här. Alltså motivering att han kom till ett par bra lägen under 20 minuter i förra matchen. 6,5 bara för Sulle. Ja, det är ett fint. Den är bra. Och han bildar anfallspar med Omar Faraj, säger jag. Ja, Omar Faraj, absolut. Motivering egentligen bara god gubbe. Ja, stor kung, det är en bra motivering. Sen är det ju Persson Lillbagan. Lillbagan går för 5,0 kan vi säga. Och, jävla kap. Han var väl ett filbunk igår. Har vi inte ett litet fynd i Noah Persson på 5,5? De kommer hålla rätt mycket nollor. Och han kommer göra sina assist och ett par mål också. Men där är det ju bara att man glömmer byta ut honom i sommar när han åkte straight. Stål. Kanske spela lite anfallare då. 5,0 står som back. Sen har vi Rosbach i Degerfors. Det kommer ju vara min gubbe. Ja, du har snöat in ordentligt då. Ja, 4,0. Det är riktigt bra pris på en keeper. Alltså, jag tror han kommer göra dundersuccé i Degerfors i år. Alla lägger 7,5 på Rajovic i Kalmar med, för han kommer göra 15 mål den här säsongen. AIK så som väntat rejält överprisat samtliga spelare. 1,5 miljon för dyra allihopa. Så att, håller borta där, höll jag på att säga. Men där är väl ändå Jetmir Haliti som fan är 6,0 har de lagt det honom på. Det är ganska billigt, va, för honom. Ja, det är ändå en halv mille mer än vad jag kanske trodde ändå, Tapper. Alltså med tanke, han har ändå inte bevisat sig på AIK-nivå än. Jag trodde att han kanske skulle ligga på
på 5,5. Men, annars... Jag blev riktigt ledsen. Ja, nej, men annars var det dyrt där. Sen som väntat, John Guidetti 10,5, väldigt dyrt. Kommer ju såklart göra mycket mål. Men han gör ju typ 12, det är inte värt 10,5. Alltså, avstå så in i helvete. Okay. Bernardsson i Elfsborg tycker jag 8,0 var uppe och touchade på för dyrt också. Alltså. Annars hade jag kollat på honom. Jag tror att han kommer vara riktigt bra. Alltså. Han kommer göra, det beror ju på lite hur Jimmy Thulin tänker, om han kommer byta ut honom i 16 i varje match den här säsongen också. Känns som att de har mycket guldkorn på mittfältet nu när man sitter och kikar här. Mm. Ja, Häcken då, som ju vi pratade om det, att de trots ren mästare kommer att vilja göra en del poäng, va? Ja, och vad har vi på liksom Benitra är dyst. Han är dyrast. Aha, på hela spelet, 12 miljoner. Ja. Det är väl rimligt. Jag har det. Okay. 6,5 för Selkovic i Värnamo. Aha. Där har vi tredje anfallaren. Det är inte dumt faktiskt. Ja. Benitra Traoré 8,5. Ja, men snälla avstå. Herregud. Okej. Okay. Det är som att skälla godis. Har ni också barn kommer det vara vinnaren här. Jag får ju ställa frågan till August här för att, men kör ni i eran liga att ni inte får använda antagonister i laget? Jag har ju aldrig Hammarby eller AIK. Jag har ju haft så tidigare varje år. Och även så där när AIK har slagit som guldet mot framförallt Malmö har det ju oftast varit. Då har jag ju inte haft Malmö-spelare heller. Så att jag har ju suttit där med Peking och Häcken och, Man drabbas ju tyvärr av det när man inte kan ta in en Besara i truppen. Det är ju jävligt tråkigt liksom. Men Det är ju princip liksom. Jag fortsätter ju med det. Ja, jag är lite i valet och kvalet om jag ska liksom sälja ut min själ fullständigt. Jag har ju liksom bara delvis sålt ut mig, så att funderar på om jag ska gå all out eller hur jag ska göra. Jag tycker du fortsätter med den grejen att vi får inte ha antagonister. Men det vore också jävla gött för mig om ingen av er sitter på Besara. Ja, det är det. Tapper Peking i mittens rike som inte riktigt liksom är rival med någon. Vet ni vad? Jag gör som er. Eftersom jag och Jocke tjafsar mycket har jag ingen från IFK Göteborg. Jag lovar att inte ta Emma Markovic. Ja, du säljer ut din topp 700 placering nu, Tappar. När du inte väljer att ha en IFK Göteborg. Men det börjar ramla in spelare i Tuttosvenskan liga redan. Vi länkar den på det i chatten direkt. Fan vad roligt. Dra namnet och koden igen, Tappar. Namnet är Tuttosvenskan. Vi kommer lägga ut en länk som man bara behöver trycka på för att gå med i ligan på Twitter. Och så om man vill slå in kod, om man hatar Twitter, så är koden KU4FCM. Det står precis under dig i bild också där. Ni ser. För de läskunniga så är det bara att kika där. Kämpa chatten. Mest överskattade spelaren. De undrar också vem jag sätter i mål, alltså i mina gubbar där. Och det är Oskar Linnér, för att han liksom lyckades sparka sig själv från Sundsvall förra året. Den går han rakt in. Ja, det är BP också, som kommer släppa in 86 mål i år. Så är det. Så fan, kanske alltså, jag ser så mycket fram emot att se Kalles premiärlag. Alltså, jag han kommer ju ha 22 miljoner över. Det kommer ju ha så mycket pengar över. Jag ska säga att sån här låtsastatistik som man ofta drar som supporter, som Dogge var inne på, att de hade någon spelare som aldrig förlorat i Mjällby än. Som det är ju lätt att säga när man har gjort liksom tre matcher. Där. Men IFK Norrköping har ju aldrig förlorat med Peppra på plan. Så det, där har det kanske är superreken för Kalle Nilsson åtminstone. Jag vet inte, men in och regga där. Det kommer bli jävligt roligt. Vi kommer följa upp det här under säsongen såklart. Sista bara fantasy-grejen då. Johan Larsson är inte han jävligt överskattad. Jo, dyraste backen. Jag tror att han, om du kollar tillbaka de senaste säsongerna, jag tror att han är topp 3 av. Men förra året var han ju skit. Ja, jag tror typ, alltså, året innan då alltså fair enough, då gjorde han ju. Men tar han inte fortsatt, han får vi kolla med Sisse och Glenn och Isak och gänget, men tar han inte straffar i Elfsborg? Nej, han slutade med det förra säsongen. Gjorde han det? Ja. Okej, okay. jag kan minnas fel. Men vi har ju avstå på AC 11,5. Det är avstå för de roterar och han är skadad och allt vad det är. Och tar gula kort. Ja, och tar massa gula Johan kort. Larsson. Sen har vi väl kanske, som det är nu, du går inte ut till någon premiär med Oliver Berg för 10,5. Han ser ut som en plats. Är han mittfältare eller anfallare på... Mittfältare, va? Det spelar ingen roll om han står som målvakt, men ändå skit i honom. Ja, mår du grinig idag, Tappen. Fan, det är som försiggår här. Fischer 10,5 kan man nog ändå ha, tror jag. Fast han är så dyr. Sen har vi Noah Eile 5,0. Ja, där sa ju Dogge avvakta lite. Kan vara lite oklart. Adinalic 8,0 i Bayern. Avstå. Noterade du mitt patetiska försök till att avsluta programmet, Kalle? Nej. Ingen auktoritet alls. Vi vill bara surra. Nu ska jag åka och käka och ta en kall dryck innan AIK Bayern, som vi ska såklart prata mer om på onsdag. Då kommer Walter tillbaka. Det var länge sedan Walter var i studion. Så att det blir en...
älskvärd comeback, tror jag. Vi får se på vilket humör han är. Hörni, glöm inte att tumma upp det här klippet på YouTube, så hörs vi igen på onsdag. Då sitter Svanemar i den här stolen igen, förhoppningsvis. Ha det bra, hej! Hej, Kalmar finns.